Hej och välkommen till veckans From the Ground Up, där vi den här veckan ska göra en liten metodvideo i hur jag brukar använda min slow cooker på bästa sätt. Och detta är en video där du kan variera väldigt mycket själv i den här rätten. Så det vi ska göra är ölkött, som jag kallar det. Och då bygger det på valfri köttbit, valfria aromater, alltså grönsaker som smakar jag gör, och en öl, valfri öl. Och det går bra med vilket kött som helst, men du ska helst inte ta något finkött, för det ska du avnjuta på lite andra sätt. Utan köp något billigt kött, gärna på extrapris, ta de grönsakerna du har liggandes i kylen, och sen är det bara att sätta igång. Och det vi börjar med är såklart att förbereda. Och det här är ju en sån grej man gör när man inte har tid eller ska göra något annat. Du kanske har en familjeaktivitet med din familj hela dagen och vill att det här ska stå och puttra hela dagen. Det går hur bra som helst. Eller faktiskt när du är på jobb. Du kan göra detta på morgonen eller till och med kvällen innan. Och sen bara köra ner allting i slow cookern på morgonen. Och vänta på resten av dagen så att säga. Eller vänta till du kommer hem är det jag försöker säga. Och ha din mat i princip färdig med, du kanske behöver lite tillbehör. Men hur som haver. Ja just det, du ska nog inte använda kyckling eller fisk heller. För det kan, jag tror det blir skumt. Kanske kyckling, om det är sjuk, använd kyckling. För då kanske det blir lite som en kycklingsoppa så att säga. Men vi börjar med att hacka våra grönsaker. Och detta var vad jag hade och kunde hitta lite faktiskt. Jag tänkte ha selleri i. Självselleri. Men i och med att jag för närvarande är singel så var att köpa en hel selleri för mycket. För jag behövde bara lite till det här receptet och det är inget jag äter i övrigt. För det, ja. Man kan ju göra Bloody Marys förvisso, men det tänkte jag inte på när jag stod där inne på butiken och valde grönsaker till detta. Jag har även lite soltorkad tomat för att smaka här. Men som sagt, vad jag har i här är inte det viktiga. Det viktiga är metoden och kombinationen. Och att det alltid blir bra så att säga. Och så hade vi ju 4 vitlöksklyftor där också. För jag är ju helt galen i vitlök faktiskt. Men när du har förberett dina grönsaker, då ska du bryna köttet. Och här klippte jag bort lite. Jag tog bort svålen från den här grisbiten så att säga. Det är ju en nackel jag har, alltså grisknä så att säga. Fläsklägg som det heter på svenska. Och den bryner vi. Och jag ger den 30-40 sekunder per sida här. Det är inte så himla noga. Det här är mer för att få lite textur i köttet. Och så ger det faktiskt lite annan smak och mörkare färg till slutprodukten. Det blir lite mustigare skulle jag vilja säga. Men du bryner det. Ursäkta, jag är fortfarande lite sjuk här. Då brinner det. Och sen stoppar du ner det i din slow cooker-gryta. Jag visar inte själva slow cooker, för den är borta på andra bänken och jag pallar inte hämta den. Det ser dessutom inte så bra ut. Sen ska vi bryna grönsakerna här och det är lite för att få upp det fastbrända från kött och pannan också. Så det gör vi här. Men egentligen, båda de här stegen behöver ni inte göra om ni inte vill. Jag tycker det är en liten extra krydda. Men ni kan bara lägga allting rått i slow cooker. Ni behöver inte ens bryna köttet eller grönsakerna. Ni behöver knappt dela dem för de kommer att pulveriseras av tiden och bli mjuka ändå. I och med att det här kan ju ta mellan 3-8 timmar beroende på lite era inställningar på slow cookern och hur ni vill ha det såklart. Ja, och lite vad det är för köttbit också. Och nu är vi i princip klara. Vi har stoppat ner köttet och aromaterna i vår gryta här. Jag hade lite lagerblad också som jag hittade här. Och min vitlök, den ville jag heller inte bryna av anledningar. Sen lite soltorkad tomat på det. Och nu kommer ölen. Och här har jag en bayersk folköl från ett fågelföretag i Sverige. Och sen häller vi på den. Sätter på locket. Ja, vi tar såklart en klunk också. För en halv liter är lite mycket. Men en halv liter minus en klunk till kocken. Det är helt perfekt. Nej, jag skämtar bara. Ni kan ha hur lite eller mycket öl i det här som helst. Det här är som sagt bara metoden. Gör hur du vill. Bara du gör precis så här. Där, efter 4 timmar tror jag det var, är maten klar. Och det immar ju fint här. Så ser ni att det är en genuint lagad och varm rätt här. Och när ni har tagit av locket så är det egentligen bara att avnjuta. Och det ni kan göra, ni kan ta en lite större stek, skiva, ha en söndagsmiddag. Eller ni kan som jag göra, det jag ska göra är att jag bara tar av köttet och sen använder jag det till olika saker här. Köttet på den stora biten här äter jag direkt och sen köttet på den lilla. Den kan du ha i någon pastasås eller vad du vill. Ja, eller en sallad till och med. Här smakar vi det och det bara faller av benet med lite hjälp från mina verktyg. Nu gjorde jag detta i
3,5 timmar ungefär på högsta inställningen. Men man kan ha lägsta på 8 timmar. Och sen beror det på, vill man kunna skiva det eller vill man ha det som pulled pork där det bara faller ihop. Så det är en liten preferenssak. Men hur du än väljer att göra så kommer det bli ett bra resultat. Så tåls att upprepa. Ta ditt favoritkött som inte är det finaste. Du ska inte ta entrecôte-biten eller ryggbiffen till detta. Ta dina favoritgrönsaker fulla med smak och ta en öl. Ja, och sen kan du ju salta, peppra, krydda hur du vill. Jag rekommenderar dock inte kanel i slowcookern. Det smakar för jävligt. Det blir en besk smak. Och jag tror det har för att göra med att kanel faktiskt är bark. Så jag tror det är något som kommer fram från, ja, som finns i träd. Kanske lignin som smakar eller någonting. Vet faktiskt inte. Det jag gjorde i alla fall var att jag kokade lite ris, för jag ville bara trycka i mig det här utan några konstigheter. Och sen gjorde jag en snabb liten emulsionssmörsås av spadet, där jag i princip bara slungade det tillsammans med smör som då smälte i processen. Och sen är det bara att trycka i sig det. Men spadet som blir, du kan sila den och använda som fond till nästa gång du lagar någonting. Du kan göra en skysås på det. Du kan som sagt sila den så att det blir en fond som du kan frysa in. Du kan koka ner den och ha i ett frystråg, så blir det buljongtärningar, eller göra en soppa direkt, eller bara äta det. Tack för att du tittar, gilla, dela, kommentera och prenumerera, och glöm inte den lilla klockikonen så får du notifikationer också. På återseende!